God eftermiddag och vad trevligt att det är så många som är här. Roligt att ni är intresserade av det här ämnet på ett kanske något mer fördjupat sätt som vi kommer att försöka presentera det här. Här det finns några av bokens författare med i rummet också. Och vi ska försöka ge någon sorts kort sammanfattning av boken med kanske inriktning på vissa aspekter. Nu ska jag försöka få den där klicken att jag just titta här. Fungerar. Att ämnet är omdiskuterat, det är känt. Att vi har valt den här rubriken på boken beror ju på att det har etablerats som någon sorts begrepp, det här det svenska tillståndet. Det har pratats om det framförallt i våra skandinaviska grannländer om det svenska tillståndet för att beskriva någon sorts ganska kaosartat tillstånd med mycket omfattande brottslighet med koppling till invandring. Och därför så tog vi fäste på det här uttrycket och har bestämt oss att helt enkelt försöka utforska. Hur ser det svenska tillståndet ut? Vad säger forskning om det svenska tillståndet? Eller vad säger forskningen om de här sakerna som är till exempel Donald Trump har hänt i Sverige last night och så vidare och så vidare. Så det är det som är bokens tema. Och till vår hjälp så har vi alltså då haft 20 kollegor. Vi har valt dem mycket brett. Utifrån då framförallt forskning om våld i Sverige, men också om forskning om andra typer av brottslighet. Och då har vi alltså då faktiskt fokuserat på frågan om våldet, vilket debatten handlar ju om. Men vi har alltså fördjupat den och försökt ge den olika dimensioner. Och så är det här mycket tvärvetenskaplig bok skulle man kunna säga. De som skriver i boken, en del av dem är kriminologer, men en del har väldigt andra typer av så att säga, forskningsfält, terrorismforskning, massmediaforskning, medicin och liknande. Alltså vi har verkligen försökt alltså ge någon sorts så allsidig bild som möjligt. Har vi lyckats så att säga, beskriva hela ämnet? Nej, det har vi. Omedelbart när boken gick i tryck så kom vi på ett antal andra områden som vi också borde ha förstås med i boken. Nu skulle den här boken aldrig blivit av om vi så att säga började plocka in folk på det där sättet som vi började känna, ja men det här och det här och det här, det här måste vi också ha. Dessutom skulle det vara en omöjlig bok för att den skulle aldrig komma in i någon brevlåda. Det visade sig nämligen att vi har just passerat brevlådeformatet här med den här boken. Den får inte bli tjockare än 3 cm för att det går inte att distribuera. Va? Vi får se, det kanske kommer band 2 och band 3 men alla kommer att bli ungefär 3 cm tjock. Att beskriva ett sådant fenomen som brottslighet är inte okomplicerat. Brott är svåra att få mått på. Dels därför att de som ägnar sig åt brottslighet är inte särskilt entusiastiska inför tanken att bli så att säga undersökt. Och dels därför att väldigt mycket av den är kopplat till detta skulle man kunna säga är det att väldigt mycket av brottslighet är dold. Det kommer aldrig någonsin till polisens eller andra myndigheters kännedom. Det innebär att alla de mått som finns på brottsligheten är inte tillräckligt bra för att kunna beskriva hela problemet. Vad kriminologer ofta gör, det är att vi försöker ta fram ett antal olika mått som är samlade på olika sätt med olika metoder. Jag ska nämna några exempel så småningom. Och så konfrontera dem så att säga med varandra, alltså jämföra och se hur ser bilden ut när vi alltså använder sig av olika metoder och försöker då på något sätt kompensera för de olika metodernas fel. Alla dessa metoder har grova fel. Detta måste man vara medveten om. Och för det mesta, dock inte alltid, så går det faktiskt att skaffa sig en ganska hygglig bild av brottslighet.
Kanske inte så mycket av brottslighetens omfattning. Den är ganska svår att komma åt, hur många brott det begås verkligen i Sverige så att säga, per år. Men vår fokus i den här boken är i huvudsak fråga om brottslighetens utveckling över tid. Och då, det blir lite lättare därför att de metoder man använder har för det mesta samma typ av fel år för år, vilket innebär att de kanske inte ger de totala volymerna men ändå ger ganska hygglig bild av utveckling. Och det är det vi fokuserar på i den här så att säga boken. Amir, har du glömt något hittills? Nej, jag njuter. Ja, det är bara sådana man ska samarbeta med. Så, några statistiska uppgifter om det svenska tillståndet då. Som det ser ut genom forskarnas ögon och inte journalisternas ögon, för att inte nämna politikernas ögon. Politikernas ögon är mycket speciella ögon. Amir har i något sammanhang myntat det här och det där tunnelseende som uppstår när det gäller alltså den politiska debatten om brottsligheten. Och det är nog väldigt korrekt i det här sammanhanget. Fokus är på de här 45-47 personer som mördas genom gängvåldet, skjutvapenvåldet, gängen per år. Och då fokuserar man detta, och det är ju fullkomligt oacceptabelt i ett samhälle förstås att folk ska springa omkring på gator och torg och döda varandra med skjutvapen. Det är ingenting som samhället kan finna sig i, tvärtom, det måste samhället vidta kraftfulla åtgärder mot. Men man får inte i den kontexten glömma att ungefär 900 personer per år i Sverige dör av överdoser. Hälften av de här fallen handlar om överdoser som är någon sorts olyckshändelse i samband med narkotikamissbruk, tror man. Och då är de, om de är bara 450, så är de alltså 10 gånger flera de där skjutna. De hör nästan ingen hört talas om. Och då blir det förstås debatten inte helt, alltså det blir ganska snedvriden, alltså blir ganska tunnelseendeaktigt, för att alltså då citera min kära kollega här. Därmed våldet, hör ni. Det dödliga våldet. Man har faktiskt fört statistik över det dödliga våldet under mycket lång tid i Sverige. Det här är data som några historiker har samlat från Stockholm från slutet av 1400-talet, där man helt enkelt tittar på personer dömda för mord, dråp. Och dråp alltså då i Stockholm, räknat förstås på 100 000 invånare. Då ser det ut så här, nämligen en mycket, mycket dramatisk minskning från alltså då kanske till och med 80 per 100 000 till kanske ett fall på 100 000, två fall på 100 000. Royalisterna kan bli glada för att den där kraftiga nedgången här sammanfaller delvis med Bernadotternas makttillträde i Sverige. Dock är detta inte uteslutande ett svenskt tillstånd, tvärtom. Det finns mycket omfattande forskning om historisk våld i världen, presenterat av några av mycket, mycket framstående internationella forskare, och alla slutar i samma slutsats. Tittar man på våldet generellt och det dödliga våldet i synnerhet sedan mycket lång tid, alltså en sorts historisk utveckling, så minskar våldet dramatiskt i den civiliserade eller den västvärlden. Till och med när man räknar med de fruktansvärda förlusterna som sker i krigen, så är det så att man tittar på befolkningens storlek i stort, så är det fortfarande så att vi har en process av minskning. Så att de där processerna, att vi skulle vara, de där påståenden att vi skulle vara mest och mera osiviliserade, det håller inte empiriskt. Tvärtom, allt tyder på att vi trots allt håller på att bli mycket mer och mer civiliserade. Även om man blir förstås förskräckt när den här civiliseringen på något sätt brutalt bryts nu senast i samband med Rysslands krig mot Ukraina. Man tittar på det här på lite kortare tidperiod. Då har vi bättre data. Ungefär från mitten av 1700-talet
har vi nämligen dödsorsaksstatistiken. Det vill säga man fastställer helt enkelt varför människor har dött, vad är för dödsorsaker. Och då har man en separat kategori våld. Och så ser det ut, återigen räknat på 100 000 invånare. Jag skulle kanske inte lita på de där läkarna som är särdeles våldsamt i början av den här perioden. Men så småningom blir den här statistiken faktiskt ganska bra. Och de där mycket dramatiska variationerna ni ser här, återigen i relativa tal, de är ju oerhört intressanta och förstås oerhört spännande för forskarna att alltså räkna på, att alltså undersöka orsaker till. Och den generella teorin här, skapat av, numera tyvärr sedan länge avlidna, en av våra kollegor på kriminologiska institutionen i Stockholm, Leif Lenke, är att det här är kraftigt kopplat till alkoholkonsumtionen. Och de där upp- och nedgångarna ni ser här kan faktiskt kopplas till alkoholkonsumtionen och nedgången från slutet av 1800-talet kan kopplas till kanske Sveriges allra mest framgångsrika brottsförebyggande insats, nämligen alkoholrestriktionen. Jag tror inte att någonsin har man varit så oerhört framgångsrik i att minska våldet som just att begränsa alkoholkonsumtionen i till exempel Sverige. Och den där uppgången här på från 1950-60-talet, den är också kopplad till ökat alkoholkonsumtion. Men alla teorier, hur bra de är, så att säga, är relevanta under en viss kontext och sen i andra kontexter kan vara mindre relevanta. Och så är det också faktiskt när det gäller sambandet med alkohol och våld. Och i det här fallet det dödliga våldet. Nedgången, den mycket dramatiska nedgången från 1990-talet och framöver är inte kopplat till minskat alkoholkonsumtion, möjligen till förändrat alkoholkonsumtionsmönster, men det kan vi kanske diskutera senare. Den här uppgången de senaste åren, den där som är så att säga tunnelseendet, den är ju absolut inte kopplad till alkoholkonsumtion. Den är kopplad till det här dödliga gängvåldet, eller våldet i kriminella kretsar, ska man kanske säga. Gäng är ett komplicerat begrepp. Man kan prata egentligen om ganska löst sammansatta nätverk i det här sammanhanget. Men det har inte med alkoholkonsumtionen att göra. Den generella slutsatsen, vilket är en av de slutsatser som presenteras i antologin, är att koppling alkohol och våld i Sverige har blivit betydligt svagare än det har varit tidigare. Kan jag bara lägga till där, Jerzy? Alltså, när vi tittar på den här skarpa nedgången, den sammanfaller faktiskt med ett väldigt intensiv kriminalpolitisk debatt på den tiden, slutet av 1800-talet och i början av 1900-talet, angående ligabrottslighet, dåtidens gäng. Så trots att du har en kraftig nedgång så är det en väldigt intensiv debatt att vi har problem med så kallade ungdomsligorna och så vidare. Helt rätt. Tack, Camille, det var jättebra du sa. Så, oj. Först var det, blev det inte alls och sen blev det för mycket. Ja, det här är alltså absoluta tal och jag visar de här kurvorna bara av ett enda skäl. Och det är för att visa er hur komplicerat det kan bli att mäta. Det mest enkla skulle man tycka, det dödliga våldet. Beroende på hur man mäter och vilka metoder man använder så får man väldigt olika utfall. Till exempel så visar polisstatistiken över polisanmälda fall av dödligt våld något som är helt fel och som dels överskattar kraftigt situationen och dels så visar en mycket, mycket kraftigare ökning än i de andra sammanhangen. Det är helt enkelt en statistik som man inte ska använda för det här ändamålet, va, av olika skäl. Men om ni tittar på den nedre delen av den här grafen så finns det två kurvor som följer varandra mycket väl. Och det är dels den här dödsorsaksstatistiken som jag pratade tidigare om och dels något som kallas för konstaterade fall av dödligt våld, en statistik som presenteras av Brottsförebyggande rådet. Det här är en manuell bearbetning av polisstatistiken där man alltså plockar bort allt som är fel av olika skäl.
Och så återstår bara de faktiska fallen av dödligt våld. Och då är det så här att när två metoder som är helt olika, den ena bygger på polisanmälningar, den andra bygger på obduktioner, eller så att säga dödsattesten, om två metoder sammanfaller så väl med varandra, så har vi ganska starka skäl att tro att här har vi den korrekta bilden av verkligheten. Eftersom de här två metoderna så att säga är så oberoende av varandra. Och så tror jag att utvecklingen ser ut. Bara lägga till det här med att förtydliga med det här med anmälda brott, varför det skiljer sig så pass mycket. Att när polisen kommer till en plats och hittar en död människa och man är osäker, är det självmord eller inte självmord, då måste man upprätta en polisanmälan om mord för att få dit till exempel tekniker. Vilket gör att statistiskt så får du ett mord. Sen vidare visar det sig att det är självmord och som man skriver av ärende. Det är därför den här stora skillnaden finns mellan anmälda och konstaterade. Ja, sen är det ju också så att är det många människor inblandade i en process så blir det mycket fel. Det kodas fel och det blir så. Det är fullt naturligt. Så, hörrni. Där kommer vi till det som på något sätt är anledning att många av er sitter här, skulle jag tro. Nämligen då det här skjutvåldet. Och då ser ni alltså då dels mord, dråp och misshandel med dödlig utgång med skjutvapen och dels alltså då utan skjutvapen. Och det är flera saker som man bör observera här. Den ena är att det är fortfarande flera fall av dödlig våld utan skjutvapen. Det är otroligt viktigt att veta för att återigen det här med tunnelseendet. Det andra är att medan faller av dödlig våld utan skjutvapen ligger någorlunda konstant, åtminstone alltså från 2015, så ökar det där dödliga våldet med skjutvapen kraftigt. Och om man ska uppdatera oss till idag så är det så att under de senaste tre månader av det här året, 2022, har vi haft väldigt många sådana fall. Betydligt fler än tre månader de föregående åren. Så att prognosen är inte särskilt bra i det här avseendet. Nu är det så att det här går ju väldigt kraftigt upp och ner alltså då på grund av mekanismen, alltså då att varje sånt här fall av dödligt våld av den här typen resulterar i någon sorts hämnd som resulterar i hämnd och så vidare, det som ibland kallas för circle of violence, vilket betyder att det behöver inte fortsätta så här året ut, men det är ändå så att situationen är mycket allvarlig just nu. Och då kan jag inte avhålla mig från den här kommentaren att trots alla de här insatser som samhället har gjort hittills med många höjda straff, med kraftiga satsningar på polisen och faktiskt trots att väldigt många av de grovkriminella har blivit gripna tack vare polisens framgångsrika åtgärder, så har det här problemet ändå ökat under de senaste månader. Vilket kan inte leda till en annan slutsats, åtminstone för mig, än just detta att det räcker inte med polisiära insatser. Vilket för övrigt numera konstateras också bland annat nationella operativa enheten, Linda Staff, som har bara häromdagen, igår va, sagt att när man griper på det här sättet de mest kriminellt aktiva så får man alltså då ett generationsskifte med unga, ännu mer våldsamma, ännu mer så att säga ambitiösa personer som försöker komma till toppen för det här. Vilket alltså i sin tur förstås måste diskuteras i termer av hur ska vi stoppa återväxten. Det räcker inte bara med polisiära insatser, det återkommer vi till så småningom. Bra! Den fråga som har behandlats i boken ganska ingående är frågan om etnisk bakgrund och våld. Det finns ett avsnitt i den här UR-serien som handlar om detta som presenteras av Amber Buckley som sitter här i rummet. Också Johan Cardell, medförfattare till det kapitlet, finns här på plats. Och ja, det som är intressant här och värt att forska vidare på, det är ju det att trots att invandrarna, personer födda i utlandet, är kraftigt överrepresenterade i
Statistiken är väl personer både misstänkta och lagförda för brott, och när det gäller dödligt våld till exempel så handlar det om sedan lång tid tillbaka 4 gånger så överrepresentation i förhållande till andel i befolkningen. Så är det inte alls på det sättet att ökat invandring leder till att det dödliga våldet i Sverige ökar. Det är väldigt komplicerat. Men känd inom samhällsvetenskaperna att det är så att förhållanden på individnivån och makronivån behöver inte så att säga vara kopplade till varandra på något väldigt enkelt sätt. Och där har alltså författarna till det här kapitlet jag nämnde alldeles nyss har gjort en analys där man har tittat på just små geografiska enheter, där man har alltså tittat på vad är det för faktorer som så att säga kan förklara våldsnivån och tittat på det här i förhållande till just alltså andel invandrare som bor i de där små geografiska enheter och konstaterat att det går inte att förklara särskilt mycket av brottsligheten eller våldet, gatubrott, med invandring. Däremot så är befolkningstätheten en väldigt viktig sen förklaring som kan alltså då påvisa att när det är hög befolkningstäthet så ökar risken för våldsbrott. Vilket är just ett gammalt kriminologiskt känt fenomen, men aldrig undersökt just på det här sättet. Men generellt som sagt är det så att det dödliga våldet i Sverige har inte ökat med ökat invandring. Vilket alltså då leder till ett stort antal olika mycket intressanta teoretiska frågeställningar om samband mellan mikro och makro. Jag ska inte fördjupa mig i det här, det hinner jag inte, men ni får gärna fråga hur vi har tänkt i det här avseendet, eller hur är det tänkt i det här avseendet. Så, ett annat väldigt viktigt kapitel i vår bok är internationella jämförelser. Lars Westfeldt, lektor i kriminologi vid Gävle högskolan, har alltså då gjort, som ni ser här, jämförelser med att olika europeiska länder i Sverige och Sverige när det gäller då utvecklingen av det dödliga våldet. Och det första som framträder i den här bilden, ja, det första är kanske att finnarna ligger mycket högre än alla andra, så att säga. Åtminstone har legat historiskt mycket högre än alla de europeiska länder som alltså har undersökt. Det finns spännande diskussioner varför det förhåller sig på det sättet. Man tror att det har med Finlands mycket våldsamma historia att göra, krigen, inbördeskrigen och så vidare. Samtidigt så, när vi nu pratar om Finland, så närmar sig Finland det europeiska genomsnittet på ett spännande sätt. En annan viktig slutsats är att det finns, de här trenderna är internationella. Det är alltså så att de flesta ökningar och minskningar av det dödliga våldet sker inte bara i Sverige utan i många andra jämförbara länder samtidigt. Vilket är oerhört centralt för tolkningar av själva så att säga orsaker, för att om trenderna är internationella så kan inte orsaker vara nationella. Så det går inte att säga att det beror på invandring eller det beror på något annat om det händer också i länder som har helt annan policy, till exempel när det gäller migration, vilket är oerhört viktigt att inse. Samtidigt så är det så att Sverige sticker verkligen ut, vilket syns mycket, mycket tydligt på den högra diagram, det här högra diagrammet här från den internationella trenden under de senaste 10 åren. Här har vi alltså en annorlunda, det syns tydligt och klart att vi har annorlunda utveckling när det gäller dödliga våldet i Sverige jämfört med andra länder. Va? Så här finns det däremot, det är motiverat att diskutera de nationella förklaringarna just när det gäller det här svenska tillståndet som vi pratar om. Men ingenting är så enkelt så att det inte kan kompliceras. Det är faktiskt på det sättet att just när det gäller skjutvåldet så har Sverige en parallell utveckling med USA. Också i USA efter dramatiska nedgångar av det dödliga våldet från 90-talet fram till
ungefär 2015, något sånt här, har vi en ganska dramatisk, lika dramatisk som i Sverige, ökning av det dödliga våldet därefter. Lars Westfeldt har skrivit det här kapitlet, påpekar att det är för tidigt att dra slutsatser vad vi har att göra med, om det är trendändringar, internationella, nationella, vad det nu är. Det är för kort tid helt enkelt. Jag lägger till det här. Absolut. Alltså jag tror att det är viktigt att bara poängtera den uppgången som vi ser när det dödliga våldet, den drivs i huvudsak av skjutningarna. Mm. Tar man bort skjutningarna så skulle vi nog ha de lägsta nivåerna av dödligt våld som har uppmätts någonsin i Sverige. Ja, just det. Lägsta nivån av dödligt våld de senaste 50 åren var 2012. 2012, det var faktiskt 67 fall av dödligt våld i Sverige, så att säga, vilket är unikt lågt. Och det är inte bara att det skjutvapenvåldet driver, det är så att i andelen av skjutvapen, det dödliga skjutvapenvåldet av det dödliga våldet i Sverige är betydligt högre än det europeiska genomsnittet. Generellt i Sverige så används skjutvapen i större utsträckning vid mord än man gör det i genomsnittet i Europa. Och där kan man väl lägga till att här har vi fått en substantiell förändring. Alltså det typiska svenska mordet för 20-25 år sedan, det var två berusade män av vilka den ena stack den andra med kniv. Eller så att säga relationsvåldet förstås. Numera har den här typen av dödligt våld och våld överhuvudtaget kraftigt minskat, samtidigt som vi har ökningar av skjutningar. Det är återigen mycket intressant diskussion egentligen, vad ligger bakom det här. Återigen för att citera våra kollegor den här gången från kriminologiska institutioner och deras kapitel, så skulle man kunna säga att när det gäller, man tittar på det där våldet totalt, så har det blivit färre grova våldsbrott och färre grova våldsbrottslingar. Men den typen av våld som begås har blivit värre. Det är det som är den utvecklingen. Kan ni läsa mera om i boken. Nu är det inte all våld, det är inte dödligt våld. Tvärtom, dödligt våld är förstås en mycket liten del av det totala våldet. Låt oss titta lite på andra aspekter av våld. Det här är alltså då utveckling av antalet personer, andelen personer per 100 000, som behandlats på sjukhus till följd av skador orsakade av våld. Och vi har statistiken, jag tror att det är från 2008 eller något sånt, Socialstyrelsens statistik som redovisar också de som blivit behandlade på grund av våldsskador i den öppna vården. Och det här är ju oerhört märklig utveckling, därför att den visar på en klar minskning av antalet skadade. Jag var så osäker på de här siffrorna att jag tänkte, herregud, det där måste vara något fel, va? Vi har ju samtidigt ökning av skjutningar och så vidare. Så jag har alltså gått in på kategorin alltså orsak okänd. Jag tänkte på den där killen som du berättade om, jag vet inte om det är en skränna, men det är en bra skränna. Han som låg på sjukhuset med kulan i magen och hävdade att han har absolut inte blivit skjuten. Jag tänkte att det kanske är någon sorts attitydförändring hos offren. Och därför så tittade jag också på, så att säga, oklara fall, men också de minskar. Så det är en minskning här. Samtidigt som, oj, nu har jag gått alldeles för långt. Samtidigt som tittar man på just så att säga penetrationsvåld, alltså till följd av skottskador och till följd av knivskador, så har vi ökningar. Så vi har återigen, vi har alltså det totala våldet har inte ökat, men vissa typer av våld har helt uppenbart ökat. Så måste man tolka det här. Amir har mera. Här är ju det våldet som har dragit igång traumaincidenter, så det allvarliga våldet. Och precis som du Jerzy är inne på, där ser man ju en kraftig ökning. Men fortfarande är stickskadorna det som dominerar. Men det intressanta som kanske inte nog syns i den här grafen är att just skador mot hals och huvudet har ökat. Både skottskador och stickskador
där man har försökt träffa hals och huvud har ökat. Så våld, det våldet som du var inne på har blivit värre, det har blivit lite råare, den här lilla segmentet som är kopplad just till exempelvis kriminella konflikter. Vilket i sin tur, alltså, om man alltså siktar mot hals, huvud eller för övrigt bollen, så är det rent juridiskt försök till mord. Vilket innebär alltså då att den kategorin ökar. Och en del av de här försöken till mord har också, så att säga, framgångsrika, de leder till mord. Så att återigen en mycket komplicerad bild som framkommer. Alltså då. Helt klart att karaktären på våldet har förändrats samtidigt som det har inte ökat. Och då visar jag det här, och det är just från det kapitlet som har skrivits av Fredrik Siversson, Felipe Estrada och Anders Nilsson. Anders sitter här, ser jag för övrigt, trevligt. De visar alltså utveckling per 100 000 av olika typer av brott, för att just visa den här komplicerade och splittrade bilden här vi får. Där vi å ena sidan ser mycket, nu bygger det här på domar, vilket har sina metodologiska dimensioner, men det kan vi också diskutera senare närmare. Men om man tittar på våld, det totala våldet, så som ni ser, så ligger det ganska still, för att totalt sett minska någon gång från 2010-talet. Narkotika ökar, medan då stölderna minskar. Så det är, när han diskuterar i den allmänna debatten, så pratar man om brottsligheten och den kraftiga ökningen av brottsligheten. Nej, det finns ingen kraftig ökning av brottsligheten. Det finns kraftig ökning av skjutvåldet. Sen så försöker vi mäta det här på många olika sätt. Det här är ett försök att komma åt den här problematiken genom att fråga folk om deras utsatthet för våld, eftersom de berättar ju inte så ofta, de går inte så ofta till polisen, de berättar om detta. Och då har vi två sådana studier, en görs av Statistiska centralbyrån där man frågar folk om deras utsatthet för våld, det andra är av Brottsförebyggande rådet inom ramen av de nationella trygghetsundersökningarna. Här får vi bekymmer. Därför att de här två studierna pekar faktiskt under de senaste, alltså de ligger nivåmässigt ungefär på samma nivå. Men medan Brottsförebyggande rådets NTU-studie visar på en ökning, så visar Statistiska centralbyråns studie på en viss minskning av utsatthet. Hur kan det vara möjligt? Ja, man frågar på olika sätt, man har olika metoder, och så har man ett mycket stort och ökande problem i de här studierna, och det är låga svarsfrekvenser. Och låga svarsfrekvenser är ett bekymmer i det här sammanhanget. Folk vill inte längre svara på frågor. Varför? Ja, förmodligen därför att det frågas alldeles för mycket, alldeles för korkat, vad vet jag. Det sexuella våldet. Det finns ett kapitel skriven av Stina Holmberg från Brottsförebyggande rådet om det sexuella våldet. Som är kanske ett av de bästa pedagogiska kapitel jag någonsin läst inom kriminologi. Stina har nämligen alltså då ansträngt sig för att försöka förklara två i princip oförklarliga fenomen. Det ena är fråga om: varför ökar antalet polisanmälda våldtäkter så oerhört kraftigt i Sverige? Och det andra är: varför är Sverige det land där anmäls mest våldtäkter i hela Europa, och bland dem så där det anmäls mest våldtäkter i Sverige, i världen? Jämfört till exempel med Grekland, som har de allra lägsta, så att säga, siffrorna i det här avseendet. Och genom oerhört god, bra beskrivning, så visar Stina Holmberg dels att ökning av våldtäkter måste kopplas till hur vår lagstiftning ser ut. Och när lagstiftaren gång på gång utvidgar definitionen av våldtäkter, så kommer vi att få flera våldtäkter. Och människor kommer alltså uppleva att de är utsatta för flera våldtäkter. Så det här stämmer också med de där studierna där man frågar folk om utsatthet. Och det andra, det där med nivån, handlar helt enkelt på att det beror på vad man räknar som våldtäkt. Och i Sverige är vi
väldigt generösa när det gäller vilka typer av handlingar som räknas som våldtäkter. Och då blir det helt enkelt väldigt, väldigt många handlingar. Och i Grekland är man inte lika generöst, och då får man färre våldtäkter. Och den här kurvan illustrerar en del av den här problematiken. Det är så att kanske är svårt att tala om klassisk våldtäkt. Det är ju konstigt begrepp egentligen. Men alltså då ett sexuell våld i samband med ett överfall, eller sexuell våld i samband med våld, så skulle man kanske kunna säga. I viss mån överfallsvåldtäkter, men inte bara. Ja, då ökar de ju inte. För då har man ju så att säga skalat av all det där andra som finns. Och då visar sig att vi har en ganska konstant nivå. Återigen, oerhört okunskap när det gäller alltså då både medierna och politiker när det gäller den här frågan. Det sprids otroligt mycket konstiga påståenden kring detta, vilket som inte får stöd i forskningen helt enkelt. Vem är det? Ja, vad ska du säga om mig nu då? Ja, det var jättekul att jobba med dig. Detsamma, det måste jag säga, Jerzy. Jag tror att vi kommer till den delen som jag tror som sticker lite ut i boken. Du nämnde ju det här med olika våldstyper och olika brottskategorier, och att det mesta har pekat har en positiv utveckling. Det vill säga, det går antingen i de konstanta eller så går det ner. Men så fort när vi tittar på brott som är kopplat till den organiserade brottsligheten, så ser vi en negativ utveckling. Oavsett om det är det dödliga våldet, eller om det är bedrägerier, eller om det är något annat, så ser vi att så fort det handlar om ett organiserat företeelse, individer som går att organisera sig i ett destruktivt syfte, då får vi plötsligt stora utmaningar och att utvecklingen är negativ. Vi ser det på extremism, och vi ser det när det gäller de så kallade ekonomiska eller de organiserade brottsligheterna. Så det är de här tre delarna, skulle jag säga, tre kategorierna som jag tänkte gå igenom, som också en anledning att vi har klumpat ihop det i den här presentationen är ju att det är just de delarna som, jag tror det kommer någon här som är inte nöjd med. Nej, det var inte jag. Okej. Okay. Det är jag som stör. Ja, men då fortsätter jag. Tre teman som boken vi kommer fram till att som vi har stora utmaningar med, som under de senaste 20-30 åren har haft en negativ utveckling. Om vi tittar på exempelvis, och det har ett kapitel som jag har skrivit tillsammans med Hernán Mondani, där dels sammanställer vi den litteratur som finns på ämnet organiserad brottslighet. Vi sammanställer lite statistik från olika myndighetsrapporter med mera. Men där väljer vi också titta på om vi på något sätt ska operationalisera organiserad brottslighet. För att organiserad brottslighet som begrepp är lite problematiskt. Det finns ungefär över 200 definitioner på vad organiserad brottslighet är. Det finns ingen konsensus kring begreppet och så vidare. I det här fallet så har vi valt att operationalisera det genom att titta på samarbeten i brott. Det vill säga, det är två individer eller fler som samarbetar i olika brottsformer. Och kolla, har det ökat? Har samarbetena i brott ökat? Där konstaterar vi att både organiseringsgraden, omfattningen av samarbeten har ökat, både i absoluta tal och per capita. Det är fler individer som samarbetar. Det är fler samarbeten, och de här samarbetena är, skulle jag kunna beskriva, som mer intensiva. Det är vad vi menar med organisationsgraden. Nätverken, klustringen har ökat under tiden. Jag tar bara något exempel där, alltså när vi tittar på ekonomisk brottslighet. För vi ser att även övriga brott så ser vi en ganska mild ökning när det kommer till antal samarbeten. Våldsbrott något högre, men framförallt ekonomisk brottslighet så ser vi en väldigt kraftig ökning av antal samarbeten. Och här är några exempel. 3-5 individer. Så när vi tittar på ärenden där 3-5 individer samarbetar, så ser vi att det har ökat med 116%. Och det är per capita under den här sedan 1995. Tittar vi på ärenden som har sex eller fler individer, då är ökningen 371%.
Förlåt, bara för att förtydliga möjligen. Det här är alltså handlar om personer som deltar gemensamt i ett brott. Och då, antalet ökar och tätheten i de där relationerna ökar. Tack. Tittar vi på våldet i den här miljön, Jerzy har redan varit inne på, så ser vi ju en kraftig ökning av det dödliga skjutvapenvåldet. Och det här börjar vi närma oss det så kallade svenska paradoxen. Det mesta av våldet går ner, vi har positiv utveckling. Men våldet som är kopplat till just de här miljöerna, den ökar kraftigt och den blir, som vi var inne på, redan råare. Men en annan utveckling är också att den blir klustrade. Våldet är koncentrerat till vissa specifika områden som är problemfyllda. Det är socioekonomiskt svaga områden, det är öppna drogscener med mera. Det är inte bara våldet i form av skjutvapenvåldet är koncentrerade, men också att där hittar vi också delvis vissa typer av sprängningar som handgranatsattacker. Då kommer vi till brottsvinsterna, pengarna. Någonting som jag är nog förvånad att vi inte pratar mer om. Vi pratar väldigt mycket om narkotikan, vi pratar väldigt mycket om skjutningar. Men det här pratar vi inte så mycket om. Om vi tittar på exempelvis brottsvinster från vanliga traditionella bedrägerier, Blocket bedrägerier eller vishing när man kapar bank-iden och så vidare, så ser vi att brottsvinsterna från bedrägerier är ungefär årligen på 2 miljarder kronor. Bidragsbrotten, brott mot välfärdssystemen, där är det ungefär 11 till 27 miljarder, runt 50-60% är avsiktliga, det vill säga att det finns ett intention uppsåtligt, vilket motsvarar ungefär 13 miljarder per år från våra välfärdssystem. De svarta. Hälften av utgifter för polisen. Hälften är uppgifterna på polisen ungefär, budgeten. De svarta inkomsterna ligger på drygt 90 miljarder. Och det är bara en enkel jämförelse med narkotikahandeln. Där är totala vinsten från narkotikahandeln i första led, det vill säga grossistnivå, någonstans mellan 1,8-2,8 miljarder. Och fokuset, du var inne på att när det gäller registrerad narkotikabrottslighet så ökar det. Och narkotikabrottslighet är så kallad upptäcktsbrottslighet. Det bygger på att polisen har satsat intensivt, fokuserat på narkotika. Det är därför vi får den här kraftiga ökningen. Medan när vi tittar exempel på bedrägeribrott, där är uppklaringsgraden ungefär 6%. Ett annat intressant del som jag tycker är intressant i alla fall är att när vi tittar på utvecklingen av det dödliga skjutvapenvåldet, när vi tittar på utvecklingen av bidragsbrott och bedrägerier, så verkar det sammanfalla. Vi ser inte ingen kausal samband, men det finns ett visst, de överlappar den här utvecklingen. Och tittar man på polisens senaste rapporter om bedrägerier exempelvis, så lägger man fram hypotesen att brottsvinsterna från bedrägerierna kan vara en av drivkrafterna bakom våldet. Antingen att man bråkar om vinster eller att de här brottsvinsterna från exempelvis bedrägerier och bidragsbrott återinvesteras. Det gör att gängen blir mer livskraftiga. De kan köpa till sig allt från vapen, men att möjliga konfliktytor, om man ska säga så. Och det är någonting som inte har tidigare lyfts fram. Sen har vi ett kapitel, eller två kapitel, om terrorism och extremism. Terrorism är det Magnus Ranstorp som har skrivit. Och om extremism är det Christer Mattsson från Göteborgs universitet och Helen Löf från Uppsala. Där kommer de fram till att, om man ska summera det här, att Sverige följer ungefär de internationella trenderna. 70-talet var starkt, var Sverige utsatt främst från den vänsterextrema miljön. Men sen har det skiftat och hotet kommer idag främst från den högerextrema miljön och den islamistiska miljön. Men här återigen så sticker Sverige lite ut. Inte att Sverige sticker ut från trenden, men placeringen. Mot slutet av 00-talet så hade vi ungefär
20-30 så kallade konfliktresenärer. Individer som åker ner till konfliktzoner, ansluter sig till terrororganisationer. Mot slutet av 10-talet så hade vi 300 konfliktresenärer. Vi är bland de tre toppeuropeiska länderna när det gäller per capita, ska jag säga, när det gäller just konfliktresenärer. Det är vi, det är Belgien och det är Österrike. Så även i den här kontexten, så fort vi pratar om just den organiserade formen, så ser vi att Sverige har haft en negativ utveckling. Man skriver också att den högerextrema miljön är betydligt mer organiserad, betydligt mer strategiskt. Man har blivit mer återhållsam och strategisk när det gäller våldsanvändningen. Man är inte ute på gator och torg och slåss, utan man ger sig på strategiska personer. Men framförallt så tänker man innan man använder våldet, för att man vill uppnå politiskt inflytande. Så miljöerna har blivit mer, skulle jag säga, mogna. Och på det sättet så har de blivit en annan form av hot. Och jag bara inflika att allt detta är ju förstås, alltså de historiska kontexterna gör ju så att säga, det här är ju oerhört komplicerat. Vi har ju inga data om hur många frivilliga från Sverige som har åkt till Ukraina. Mm. Och vilka motiv de har för att åka dit. Va? Men man ska komma ihåg att det som var på något sätt en självklarhet i diskussionen om konfliktresenärerna när vi pratade om IS-anslutning blir oändligt mycket mer komplicerat nu i ljuset av Ukraina-kriget eller att Rysslands anfall på aggression mot Ukraina. Vi får se hur det faller ut, va? men som sagt, det visar också hela det här ämnets komplikation, va? Att kontexterna blir så oerhört viktiga. Tack för att du nämnde just den biten. För att runt 2014-15, första delen av konflikten mellan Ryssland och Ukraina, då var det ungefär 20-30-tal från högerextrema miljön. Och där fanns fortfarande det intresse att hålla reda på miljön. Vad är det som händer? Personer åker ner. Men i och med kriget nu, så är det nästan att man uppmuntrar frivilliga att åka ner till Ukraina. Och jag skulle säga inte helt tänker på just konsekvenserna av vilka som åker och när de kommer tillbaks. Sen har vi den här sista delen om cyberrymden som Henrik Häggström har skrivit, och han höll en föreläsning om det tidigare idag. Och det säger sig själv, när teknikutvecklingen har varit så pass stark de senaste åren, så blir det också att den blir också en möjliggörare för personer med någon form av destruktiv syfte. Antingen är det brottssyndikat som använder teknik för att utöva påtryckning eller komma åt pengar, eller är det fientligt sinnade stater eller enskilda aktörer. Och här är inte bara det här brottsliga, att man ger sig på företag, men också att desinformation, att sprida felaktig bild, felaktig information och mera. Ska säga att det var en av orsakerna till att vi valde just det svenska tillståndet som begrepp, just för att inte låta det svenska tillståndet på något sätt användas helt och hållet i den desinformation som riktar sig mot Sverige. Utan här har vi samlat ett antal forskare för att just förklara vad är det svenska tillståndet. Men sen så är det ju så förstås att just det här begreppet har använts väldigt mycket för att skapa en bild av Sverige som alltså ett land i total kaos och upplösning. Och detta har man gjort både från utifrån med politiska syften, så att säga fientliga mot landet, och också inifrån i rent politiska syften när det gäller alltså lyckas ta över makten. Va? Så att det här är ju, ja, det är ju desinformationsfrågan är oerhört central i den här debatten, och det blir inte mindre central just återigen i samband med kriget. De övergripande slutsatserna, vi återkommer hela tiden till den här fantastiska titeln som Sivershort och Nilsson och Estrada valde, med färre blir värre.
just att brottsligheten, som sagt, det mesta är bra. Det är konstant, går åt positiv riktning. Vi har ingen systemkollaps. Sverige är fortfarande en robust välfärdsstat. Men de som ägnar sig åt återkommande brottslighet, den biten har blivit värre. Råare, jag vill inte använda ordet sofistikerad, men mer komplicerad, bland annat när vi tittar på den, det vi precis pratade om, cyberbrottslighet. Brottsutvecklingen avseende våldet, för det är varför vi återkommer hela tiden i våldet, just det dödliga våldet är den brottstypen som är enklast att mäta över tid, men också när man jämför mellan länder. Där ser vi att våldet följer ofta internationella trender, med ett undantag för de just senaste årens ökning av skjutvapenvåldet. Men det kan vara, som vi har konstaterat både i boken och en debattartikel, det kan vara bara så att Sverige är lite tidig ute i den här trenden. För att det är ett antal länder som börjar också få ett liknande problematik, en liknande utveckling när det gäller det dödliga skjutvapenvåldet. Utmaningarna ligger i de som organiserar sig. Så fort någon organiserar sig i det samarbeten, så blir det svårare också i det förebyggande arbetet. Håller du med de här slutsatserna, Jerzy? Absolut. Det är det vi har kommit fram till, och det är ju ganska klar bild att debatten har på något sätt återigen fokuserat på det dödliga våldet utan att förstå att också där finns det viktiga organisatoriska aspekter. Där organisationen handlar inte bara om att folk gör brott tillsammans, men väldigt mycket om de konflikter som uppstår i de kriminella miljöerna. Konflikter som alltså då för civilsamhället, för att uttrycka sig så, är ibland obegripliga. Varför skjuter man mot varandra? Vad är det som gör i detta land? Men och kanske en väldigt viktig poäng, va? Att när vi tittade på den där våldsutvecklingen historiskt, så kunde vi säga det är alkoholen. Då ökade både familjevåldet och misshandel på krogen och gangstervåldet, så att säga. Dagens situation är mycket mer komplicerad. Det är alltså så att vi har inte en enkel förklaring till alla typer av våld, för att de går åt olika håll. Va? Utan förklaringen är att vi har fått en våldsam subkultur centrerat till vissa delar, framförallt av våra storstäder, där det lever människor som lever fullständigt utanför det här samhället och påverkas faktiskt inte särskilt mycket av den generella utvecklingen i samhället, eftersom de står helt utanför det här samhället. Och då kan det vara den här typen av bilder som eljest inte skulle vara möjliga. Va? Så var det inte när man allmänt ökade kraftigt alkoholkonsumtionen, så blev det försämringar i alla olika grupper i befolkningen. Här är det inte så. Det är vissa speciella grupper i befolkningen där vi har mycket allvarliga problem. Det var bara viktigt att lägga till. Alltså, vårt syfte med det här är ju inte att relativisera skjutningarna. Du nämnde det inledningsvis. Det är otroligt allvarligt och det behöver adresseras. Men det är den synliga delen av ett mycket större problem. Mm. Dels har vi den delen. Alltså, vi måste titta på andra, den kriminella ekonomin, hur den driver på och hur den göder just de här miljöerna. Men också en mer balanserad kriminalpolitisk debatt och diskussion, att det är inte så att vi är på väg till någon form av systemkollaps när det gäller de här frågorna. Vad kommer vi fram till, eller vad föreslår vi kring vad man behöver göra? Ja, det första, så att säga, vi har ju skrivit boken för att, så att det är väl ganska enkelt att förklara att vi tycker alltså att den kriminalpolitiska debatten idag inte bygger på tillräckligt fast kunskapsunderlag, helt enkelt. Man väljer vissa typer av problem eller frågeställningar som passar viss typ av politisk diskurs vid olika tillfällen. I synnerhet nu när valet börjar närma sig. Och så glömmer man helheten. Som sagt, 450 som dör av överdoser, minst 45 som blir skjutna.
Vi pratar om bara de där 40, om de där 45, de andra har vi glömt. Ingen bra utgångspunkt för seriös debatt. Och det påverkar ju givetvis prioriteringar som görs inom myndigheter. Det som syns och det som hörs i media påverkar ju vilka prioriteringar man gör. Den andra delen som vi lyfter är att vi har ju pratat lite om uppklaringsgraden. Polisen kom ut med några siffror häromdagen om att det är ungefär 25%, endast 25% av det dödliga skjutvapenvåldet som klaras upp. Vi har generellt väldigt låga uppklaringsgrader. Och vi argumenterar att det handlar inte om mer resurser. Tar vi polisen så har ju polisen fått många miljarder extra i anslag de senaste 10 åren. Utan att vi har sett några förbättringar när det gäller uppklaringsgraden. Eller att det har påverkat reducerat de prioriterade brottstyperna. Vi säger delvis att det beror på att verksamheten är inte tillräckligt, bygger tillräckligt på utvärderingar och evidens. Därför argumenterar vi, jag tror att jag ska nämna den här siffran, för det kommer från din rapport som du har skrivit åt Vetenskapsrådet, att det är ungefär 0,5 promille av myndighetens, alltså polismyndighetens anslag som går till forskning och utvecklingsverksamhet. Och det tycker vi är alldeles för lite. Här menar vi att regeringen behöver, staten måste gå och prioritera. Där har vi exempelvis ett förslag om att man behöver inrätta någon form av gemensam forskningsinstitut åt de brottsförebyggande och brottsutredande myndigheterna. Lik exempelvis FOI. Du vill säga något? Ja, alltså vi har inget emot att samhället fortsätter satsa på rättsväsendet. Inte ens att samhället satsar på poliser. Men det är dags att samhället kräver redovisning av de pengar man har satsat. Det är idag på det sättet helt enkelt att polismyndigheten, det är politiskt väldigt lätt att säga nu ska vi ytterligare sätta så och så många miljarder på polisen. Men det krävs inte en redovisning av vad dessa miljarder har hamnat. Vad har de åstadkommit? Och det går inte så att säga, eftersom i den kommersiella sektorn så satsar man för mycket pengar och inte producerar nyttigheter så kommer man gå i konkurs. Det gör man inte inom den offentliga sektorn, vilket innebär att man måste ha separata mått på effektiviteten. Och det har vi inte när det gäller rättsväsendet idag. Och i synnerhet då när det gäller polisen. Och fjärde så säger vi att man måste ställa den kriminella ekonomin i brottsbekämpningens centrum. Vi måste i större utsträckning fokusera på pengarna. Vi har pratat väldigt mycket länge under flera år under go for the money. Men vi behöver också gå before the money. Det hindrar felaktiga utbetalningar. För att när man väl har kommit över pengar så är det extremt kostsam verksamhet att försöka återfå dem. Och här menar vi att det är kanske inte polismyndigheten som är den rätta aktören. Dels behöver vi avlasta polisen. Vi måste så att andra myndigheter gör andra uppgifter. Men framförallt handlar det om att kraftigt förstärka, omfördela resurser från polisen exempelvis till kontroll- och specialistmyndigheterna. Det kan vara Försäkringskassan som vars kontrollverksamhet behöver stärkas. Det kan vara Pensionsmyndigheten, Skatteverket med mera. Det finns så många andra aktörer som är specialister som behöver få förstärkning och större mandat och hindra felaktiga utbetalningar. Och där handlar det förstås också om kompetensen hos de personer som jobbar där. Yes. Alltså, jag menar, det är bra att vi har sammanhållen polisutbildning. Även om vi vill ha den akademisk, så att säga, det vill säga högskoleutbildning. Men det finns väldigt, väldigt mycket i den bilden vi har beskrivit här. Av den bilden framgår mycket tydligt och klart att det behövs väldigt många andra kompetenser också. Betydligt mera. Man har det redan inom polisen. Man behöver, jag tittar på Johan här, men man behöver det mycket mera. Jag tror att vi har bara väldigt kort, så vi tar sista delen här. Med långsiktighet så avslutar vi där. Vill du ta det? Ja, och det är mycket kort. Samhället måste
se till att människor integreras i en del av samhället. Fråga om social kontroll. Och det sättet på vilket vi integreras i samhället, det är genom arbete. Det är det mest centrala av alla våra slutsatser. Människor måste få arbete. Måste arbeta. Det får inte finnas enklaver där människor är mest sysselsatta med annat än arbete. Nu, Gustav, är vi klara.